verkligen att det blir en frikamping. Förra gången blev det en ställplats som skulle varit en frikamping. Vi gör ett nytt försök idag. Vi åker till ett naturreservat. Det heter Komosse. Det ligger mellan Västra Götaland och Småland. Ja, i närheten av Bottnaryd. Där blir det, ja, lite stödbensöl och det blir, jag ska blanda ett recept, ett gammalt klassiskt som jag har gjort många gånger. En sån här, ja, pasta bolognese. Den är väldigt populär på kanalen. Många som har kollat på den, så det skadar inte att göra den igen. Och så ska vi givetvis ta en promenad i det här vackra Komosse då, det här naturreservatet. Och där ska jag laga en mat också då. Och det blir den här pasta bolognese då. Låter detta intressant så häng med.
Sådär. Då har man kommit fram. Det är gött. Nu ska jag sätta på värmen. Det är viktigt i vagnen. Så. Då tar vi här. Sätter vi på gasen. Ny flaska. Där. Då kan man se att det brinner i det lilla hålet där. Så om man håller, det är nog väldigt svårt i kameran. Ja. Och så sätter man på fläkten. Så vi får runt värme. Ja, drar vi på den på fyran. Och nu blir det stödbensöl. Äntligen, stödbenen är nere, Mira. Ja, det är ändå något special. Gött att ha kommit fram. Ska jag chilla lite. Ska jag byta om. Och sen ska jag göra det här receptet, pasta bolognese på nytt. Gör vi det in i husvagnen. Sen går vi iväg på mossen. Och sen så får vi se om vi gör upp en liten eld där vi lagar det på antingen i bushboxen eller om vi lagar det på gasolköket. Vi får se. Det finns ett vedförråd här borta har jag sett. Så får vi se. Sådär, då ska vi blanda till vårt recept. Vanlig pasta bolognese, då har jag snabbmakaroner. Jag har förberett och hällt dem i den här påsen redan från början. 1,5 deciliter. Och så till det behöver vi lite torkade grönsaker. I det här fallet är det lite vitlök, morot, lite gul lök. Man kan ha i lite mer om man vill, lite paprika och lite sånt som man tycker passar till en köttfärs. Men det är ju liksom en grund, liksom en sofrito som det heter. Man ska egentligen ha selleri också, men det struntar vi. Så ungefär 1,5 deciliter sådana här torkade grönsaker. Och sen ska vi ha torkat kött. Och i det här fallet har jag... Jag tog nog faktiskt kycklingfärs nu. Jag tog fel hemma, men det spelar ingen roll. Det blir lika gott för det. Torkad kycklingfärs. Eller så går det lika bra med torkad nötfärs. Vilket som. Och vill man ha den vegetarisk, då tar man torkad sån här sojafärs. Det har jag gjort på också ibland. Funkar bra det med. Där har vi en bra grund och där har vi allting sånt. Så börjar vi med kryddorna då. Då torkade jag ju lite tomatpuré hemma, så körde jag det i mixen så blev det tomatpulver som jag kallade. Ungefär 2 matskedar. 2 teskedar tog jag. Och sen ska vi ha gräddpulver. Gräddpulver måste man inte ha, man kan ta mjölkpulver också. Men jag tar gräddpulver, jag vill ha lite krämighet i det hela. Och för att krämigheten ska bli riktigt god då, när man inte kokar detta så det kokar ju inte ur. Då kör vi lite majsena. Vanlig sån majsstärkelse. Kör vi det. 2 matskedar gräddpulver. 1 påse. 1 matsked majsena. Och sen har vi ju salt. Lite grillkrydda gillar jag att ha i. Lite
ser så att det välter. Vitpeppar, svartpeppar, vitlökspulver, paprika, basilika och lite persilja. Det är inte svårare än så. I med den så bara. Nu dammar det. Så. Nu har vi gjort oss en maträtt igen. Det är ju fantastiskt. Nu ska vi gå ut och äta den här i naturen. Nu ska vi gå. Det finns en slinga här på Komosse. Komosse. Inte Komosse. Komosse. Den är någonstans mellan 4 och 5 kilometer. Kommer inte exakt ihåg, men den är inte jättelång. Och det gick ju bra att få en plats här idag med. Det var ju inga konstigheter. Det var 2 bilar som stod parkerade. Det finns 10 bilplatser här, så att det ska ju finnas möjligheter. Det finns WC där borta och det finns en informationstavla. Och det bästa är, det står bara P. Då får man parkera här och nattparkera en natt. 24 timmar får man stå. Det är ju skitbra. Vi syns i spåret. Så, då går vi iväg på den här björnöleden. Jag läste det precis och har redan glömt av det. Det stod 4,3. 4,3 var den. Och så halvvägs då så är det kvällsmat. Ja, det blir så gött. Ja, härligt att komma ut så här en fredag eftermiddag. Stack en liten stund tidigare från jobbet. Gött att kunna göra det så man kommer ut på lite grejer. Ja, här har jag ju varit förut. Så för mig är det ju ingen nyhet. Men det är ett fint område. Jag ville prova att frikampa här. Ja, det blir kul det här. Så, här är ju värsta vedförrådet. Här kan man ta med sig lite ved, för man får ju inte ta någonting i naturen här, för det är ju ett naturreservat. Man får inte elda hur som helst, man får bara elda vid eldstäderna. Så jag tar med lite ved. Här har de byggt en ny rastplats. Jättefin. Grillplats och bänkar. Ja. Det är skönt när man kommer till de här ställena här. Det är helt tyst. Det är jättefint. Det är nästan som att vara i fjällen.
Det är nästan som en fjällhed fast det är en mosse. Jag tar den här lilla omvägen. Det är 300 meter åt det hållet till ett fågeltorn. Det blir ju 600 meter extra. Det gör ju ingenting för det är ju en så kort promenad ändå. Jag har varit i det fågeltornet förut men det är väldigt fin utsikt därifrån. Nu har jag bara GoPro'n med mig idag så att jag kanske kan filma med mobilen istället. Kanske blir bättre där uppe. Vi testar. Så, Store Mosse, 70 kvadratkilometer stor. Det är en av Sveriges största sammanhängande myrmarker. Det är helt fantastiskt, jag trodde inte det var så stort. Jag läste det här om dagen. Men det är ju inte bara här där spången går den här lilla, utan det är ju nedanför mossen är ett jätteområde också. Men det finns inga spänger eller leder där. Nu ska vi dit bort till den ön där. Där har vi våran lilla rastplats. Det är lite lä där inne i skogen. Det är lite godare att sitta där. Vindskydd och grejer där. Eldplatser och... Stenarna här är femstensröset kallas det. Det är gränser mellan Småland och Västra Götaland. Och även fyra olika kyrkosocknar. Ja. Och här finns det gott om eldplatser. Det finns sittplatser. Det finns allt.
Här kan mycket folk träffas samtidigt. Ja, det är klart det kan bli fullt också. Men det finns gott om det, så att fast de gångerna jag har varit här så har jag varit väldigt ensam faktiskt. Ja, förutom sällskapet jag haft med mig då. Annars har vi varit relativt själva här. Ja. Här är vindskyddet. Där är sjön. Men idag är det väl så pass fint väder så vi kan väl sitta vid det här. Vi behöver inte knö in oss i vindskyddet. Vi kan ju sitta här vid sjön då. Det kallar vara mysigt. Tar vi vatten i sjön och kokar lite. Och så kör vi på det. Mm. Här blir bra. Jag snodde ju med lite ved. Eller snodde, man fick ju ta. Jag tog bara björkved. Vi ska ta loss lite näver. Då ska vi preppa bushboxen. Det är klart det ska börja regna lite också. Så är det ju alltid.
Så där. Nu kokar vattnet. Ställer vi den där. Så har vi matpåsen. Jag ska nog flytta fram hit så ni ser. Då har vi det goda vi blandade där förut. Pasta bolognese. Den är lite varm den här så jag får hålla med en handske. Då häller man på så att vattnet täcker lite och lite över. Det blir perfekt. Då skakar man om så alla kryddorna och allting blandar sig. Tömmer vi ut luften. Så lägger vi den i ryggsäcken. Så kan den hålla värmen lite i ryggsäcken där under tiden vi dricker kaffe. Ta ungefär 10 minuter. Och nu tar vi häller på lite vatten i kaffet med. Det här blir ju fantastiskt. Bara rinna igenom. Vad var klockan nu då? Så. Så får man vänta ungefär 10 minuter. Så är maten färdig. Då sätter jag mig här i. Och dricker lite kaffe och njuter. Tittar ut över den här lilla sjön här. Där, då har detta fått svälla i en 10 minuter ungefär. Ja, det ser gott ut. Kolla det här. Det ser bra ut. Ja, det blir bra. Ta en handske under så det inte blir så varmt. Påsen är så varm. Svår att hålla i. Mm. Ja, kanonenkelt. Kanongött. Och nyttigt. Man vet precis vad man stoppar i sig. Ja. Ta en slurk vatten. Det var gott att sitta här och titta över sjön här när jag drack kaffet. Det var jättemysigt. Ja. Nej. Nu ska jag äta här och sitta och mysa en stund till.
Och sen börjar väl promenaden bort mot min fricampingplats där borta. Ha, det blir ju skitbra. Elden är släckt. Jag har hällt vatten också för säkerhets skull så att det inte kan ta sig. Man vill ju inte bli känd för han som brände ner mössen. Ja, det är nog bland de sista gångerna nu jag är ute och eldar. Snart blir det torrt i markerna, då är det, kör jag bara gasol. Så lämnade jag kvar det här inne i vindskyddet där. Lämnade jag lite ved där. Ifall det är någon annan som har glömt att ta med sig ved där borta. Ja, nu ska vi gå tillbaka till leden här. Man mätt och belåten. Man känner det, det börjar bli lite kallt nu när solen är på väg ner. Den är inte lika varm nu. Jag var ute med bilen förut och det var 13 grader varmt idag. Det var riktigt varmt. Kolla den raksträckan så. Ja, det är en rak spång. Sys på andra sidan spången. Jag var tvungen att sätta mig här på bänken och njuta av det här. Det går inte riktigt att återspegla i kameran, men det är fantastiskt. Ja, nu har jag nästan kommit över den här raksträckan som jag pratade om där borta. Det är inte långt kvar där nu. Sen kommer man in i ett skogsparti där. Det är fint där också. Sen kommer man ut på mossen igen. Ja, jag får fortsätta så att det blir kallt. Det blåser kallt nu. Ja, i alla fall fantastiskt här.
Så. Där borta har vi den där nybyggda rastplatsen där som vi såg som var så fin där. Så nu är vi snart runt. Ser här att mitt batteri håller på att ta slut också. Så att vi syns där i husvagnen sen. Så, det är lite småregnigt men det är inte så farligt. Jag tänkte jag ska gå ner till andra sidan här. Det är en sjö där nere. Så man kan sitta där nere och knäcka en kvällsöl. Jag har varit inne i husvagnen nu och laddat batterierna till kameran och så. Jag går ner till sjön här. Det var lite synd att det regnade. Alltså hade det ju varit en fantastisk, magisk kväll. Man kan ju inte få allt här i livet. Jag får vara glad med det lilla. Lite duggregn, utsikt över sjön. Framförallt en god pilsner. Ja, nej, det går inte att sitta här. Jag får helt enkelt gå tillbaka till husvagnen och klippa ihop filmen. Har något att göra en stund där. Sitta och mysa i värmen. Det är varmt och gott där inne. Vi syns där inne om en liten stund. Ja, jag flyttade in här till värmen. Det var bättre. Kan jag sitta och klippa lite film och kanske kolla några YouTube-klipp själv också. Så. Ja, det var nog allt för idag. Vi syns imorgon bitti. Ordet. Här kan man ta med sig lite ved. Så, för man får ju inte ta någonting i naturen här, för det är ju ett naturreservat. Man får inte elda hur som helst, man får bara elda vid eldstäderna. Så jag tar med lite ved.
morgon på er. Lite morgonkaffe här. Ja, alltid är det något som händer när man är ute så här. Nu skulle jag ju göra frukost då. Och då hade vi inget, alltså vattenkranen. Alltså pumpen, det är någonting med pumpen. Så jag får köpa en ny dränkpump och sätta i. Det kommer inte fram något vatten. Det är sånt som händer när man har husvagn. Då får man hålla på och mäcka och fixa lite hela tiden. Jag gick ju koka ägg. Jag hade lite vatten och jag fick ju lite ur kranen. Pyttelite, det droppar ur. Och jag fick ihop till lite kaffevatten också. Men det var väl allt. Jag ska ta en liten sked också. Ovant när man inte kan skölja äggen efter man har kokat dem. Lite salt. Då är slut kaffe till. Det har gått jättebra att sova här. Det har inte varit någon speciell trafik på vägen. Men nu är på morgonen här. Jag var ju redan vaken. Nej, då åkte det förbi en stöller och såg han att det stod en husvagn. Då tutade han. Ja, kul typ. Tack. Och tur man inte sov. Äggen blir lite överkokta när man bara lägger dem på bänken efter man har kokt dem. Så då fortsätter ju processen när man inte kyler av dem. Ja, de duger ändå. Ja, det var gött. Det ser ut som att jag tar massor av salt, men den här funkar inte. Ja. Det har varit trevligt det här. En härlig dag igår att gå på mossen där. Äta lite mat där och sånt. Det var fantastiskt. Idag blir det väl att packa ihop. Åka till Biltema. Såg jag hade en dränkbar pump. Det är ju smidigt att handla där. Även om det kanske inte är de bästa grejerna. Men det funkar för mig många gånger. Annars får man beställa på något husvagnsvaruhus. Då tar det några dagar. Men vi ska ut nästa helg med familjen. Så att det är ju bra om grejerna funkar då. Men då blir det ingen fricamping. Då blir vi på camping. Någonstans i Västsverige. Den är bland skalen. Då kan vi inte ha det. Ja. Då kommer jag att packa ihop lite och göra mig i ordning här. Och sen ska jag faktiskt rulla hemåt. Det har varit en trevlig liten tur. Tack för att ni har tittat. Och ni som prenumererar, ett stort tack till er. Det har kommit väldigt många nya prenumeranter. Ge gärna en tumme upp så kommer algoritmen igång riktigt. Och ni som inte prenumererar, ni kan trycka på prenumerera-knappen. Det kostar ju ingenting, men det gynnar oss som har kanaler. Tack. Vi syns i nästa film. Ha det bra. Hej.